Tja hörni, hoppas allt är gud bra med. Jag har flygat här med Regina alltså. Hello! Och vi bara stuntar lite, vi chillar. Vi sitter och bara typ fördröjer det här momentet så långt länge vi kan. Alltså. Vi ska sälja hela bunkern alltså. Och, nervös! Alltså riktigt nervös, det är en mille som står på spel alltså. Ja. Det är lite en hel miljon alltså. Det är mycket. Det är mycket pengar alltså. Det, alltså jag vågar typ inte vara med. Nej, man vill inte. Man vill inte ska vara med. Alltså, alltså vi vet inte vad som händer, hur det kommer gå, vad vi ska ge för uppdrag. Mm. Det är bara något hemskt kommer hända känner jag. Vi ska i alla fall att vi har en hel bunker här. Och under tid, ifall man har typ surprise i bunkern, så producerar liksom alla ens gubbar där. Så kan vi veta det. Så kommer så alla gubbar producera liksom grejer som man sen kan sälja. Och då säljer man där typ en klump i ett stort uppdrag. Som vi ska göra nu alltså. Och då får man typ så här, man kanske typ får 3 flygplan man ska åka och sälja. Eller så får man typ så här 2 bilar man ska ta och åka någonstans. Och det är hemskt. Men jag hoppade också ut. Jag tänkte att jag skulle sitta här så jag kunde flyga planet. Jaha! Åh nej, kolla på min kolla AIK, fy. Nej, ja du har AIK-färg. Fy. Jag ser det där borta. Vänta, jag måste skjuta dig, landa inte. Det var flög så där så gott galet ut alltså. Mm. Nej men så att det som är så jobbigt med det här att GTA har ju en grej. Först är det skitsvårt att tjäna upp några pengar. Man måste vänta typ 3 år. Och sen ska man sälja allting. Och då kan man tappa allt man har kämpat för. Alltså det. Man börjar gråta nästan alltså. Det händer. Det är hemskt. Vi i alla fall 693 000. Ifall vi säljer det rakt nu. Eller så jag vet inte hur mycket får vi ifall vi säljer i stan. 924 000 senast. Så kan, ja typ 1 miljon alltså. Wow, det är galet. Det är galet alltså, det är asmycket pengar då. Men sen, det har tagit typ 3 veckor att tjäna ihop det. Det är såhär, är det så mycket pengar liksom? Det är det som är nästa fråga. Det går så långsamt, det är helt stört. Ja, men du behöver inte göra så mycket liksom. Nej, det är sant. Du behöver bara vara inne. Man det är så jobbar man på. Ja, 1,039,000 är det. Wow. Oh my lord alltså. Jag vill inte, jag vill inte vara med. Nej, jag vill inte heller vara med. Jag vill inte göra det. Jäklar vad läskigt alltså. Okej, vi kör, säljstock då. 1 miljon. Okej, vi hoppas vi får något bra uppdrag också. Pray for us alltså. För grejen också, det vi säljer nu, det vi ska leverera, det är varenda Fred-tröja som vi har sålt alltså. Det har kommit in många beställningar så att vi vänta, vilken är det? Jag vet inte. Och det, ja, det är de här. Åh, det är 4 stycken. Får jag sitta med dig? Jag vill inte, jag vågar inte köra. Vågar inte köra? Ja, men haka på mig då. Okay. Jag sitter med dig. Hejdå! Vi är Socko Loco kommer in nästan en skyldsområde där borta, så att jag tror vi är Weapons Card 5, Total Level 0 av 20. Alltså jag antar att vi bara ska sälja då. Mm. Eller? Du sitter redo med minigun och pangabettan ifall det blir något sånt. Ja. 1, 2, 3, 4, vart har vi 5:e då? Ja, det är en till på väg. Ja, det är till. Ja, jag menar dropsen tänkte jag på. Aha. Kolla på kartan vilken vi ska ta först. Jag har inga så här gula prickar på kartan? Nej. Ah, okej, okay. Ja, men då kanske bara jag som har. Vi har en liten rutt, vi gör en sån här rutt så här då. Så har vi en rutt som kör på den. Nej men alltså här är bakluckan, ni ser all packning här alltså. Nu fick jag. Fick du gula prickarna? Ja. Ja, vad nice. Det är i alla fall en fjärdedel alltså. Av alla Fred-tröjor vi har sålt. Alltså vi måste få fram dem här. Det är 3 dagar kvar alltså. Ja. Ja men det är så, det är så här leveranser blir på 3 dagar över poppen för inte vissa alltså. Så det gäller att vara snabb alltså. Det gäller att vara snabb. Ja. Du måste gå så vi inte tappar på vägen. Det är många som har beställt. Ja, det blir jobbigt att förklara. Man bara, din Fred-tröja ligger på botten av havet. De bara, jaha, det var ju kul. Såhär, tragisk händelse liksom. Bara, hallå, är det för någon Fred-tröja eller L22-tröja eller någonting sånt? Finns en länk i bio alltså. Det är shop.spreadshop.se, jag kan inte så. Fett nice alltså, fett nice. Det gäller bara att vi gasar bettan hit alltså. Ja, det här ser coolt, det ryker gult. De är taggade, de väntar på oss här alltså. Åh oh, nej. Jag tror att det skulle fasta där, jag tror att det skulle fasta. Ja. Vad är det här för skuddställe vi lämnar? Coolt, här har jag typ aldrig varit. Nej. Åh oh, kolla, vi droppade paket. Det var nice alltså. Nej, vi har en fiende bakom oss. Nej, vi är fiende bakom. Eller den bakom Socko. Ja. Har du i minigun bettan som du kan panga med sen ifall du kommer nära? Ja, alltså. Men jag kan inte kolla bakåt. Nej. Jag kan bara skjuta framåt. Okej, jag kan skjuta bakåt ifall det blir så. Så vi hoppas att vi får hålla koll så att det inte kommer några. Jag undrar om vi alla har samma leverans. Nej, det har vi inte va? Eller? Det ser nästan ut som att kolla våra polare där bak. De är där bak och säljer. Ja. Så vi kanske har typ samma leverans där. Jag har ingen aning. Alltså samma 4 paket.
Och in här. Ja, jag gör det. Ja. Det är kul att försöka när vi något sen, eller dumbug i FOV alltså. Ja, vad roligt. Ja, nu är den bakom oss. Ja, alltså vi klarade oss i påstånd med de värsta filerna känns som. Är det för att vi lägger fram eller är det för att vi inte... Gasa på. Ja. Nej, jag tror vi alla fyra samma paket. Alltså kolla dem där framme. Vi är någon där framme som tar den, den där framme. Ja. Så vi ska till också. Så det kan vara samma. Ja. Aj, men lite, ja, och de andra är ju bakom oss också liksom. Ja, de tar ju samma. Jag vågar inte fast, alltså, tänk att fastna någonstans. Gud vad jobbigt det vore. Alltså jag slutar på panik. Oh. Man vill inte fastna alltså. Det vore så störigt. Ja. Åh, du skjuter fram. Det ser jag. Jag ser inte honom. Han kommer... Åh, oh, vi jagar efter honom. Åh, oh, ta nice. Okej, okay, den där coola motvikan. Borta! Vi är såhär hela vägen att köra på. Vi båda bara krockar och klickar varandra. Jag kollar shit alltså. Okej, okay, vi har vårt näst sista paket där framme. Ja, vi hämtar den sista på kartan också. Ja, ah, nu kommer det. Så, sista. Men hallå, alltså en gång, de här bunkergrejerna. Regina, du kommer ihåg den värsta gången när vi tappade 4000 alltså. Ja, 4000. 400 000. Jaha, jag bara 4000. Du bara, det var inte så farligt. Ja, ah, för fan. Jag tyckte alltså, så det var... synd om han som sprängde. Ja, ah, det var så jobbigt alltså. För de här bunkarna alltså... kan ju, de kan bli rånade alltså. Och det vi blev ju rånade. Och alltså från ingenstans, vi bara körde runt allt var chill liksom. Mm. Nej, det var så jobbigt alltså. Och sen så bara blev... High five! Hallå! Hallå! Kaxig! Ah. High five! Bra high five! Jäkla lirar alltså. Jag ska vara vakten. Ska du vara vakten? Fredriksson är på väg borta. Nej, jag ska också bli vakten som jag skjuter i huvudet. Ser du? Nej, jag vill komma och se. Ja, men kör! Jag blev manglad alltså. Jag kommer. Nice! Nu ska vi bara lämna området innan we attract any more attention så. Soft. Spring! Ja, alla bara kubbar därifrån. Det ser mer misstänksamt ut såhär. 30 stycken personer bara springer ifrån istället. Något annat. Det är det som är misstänksamt bara. Nice. Hoppa in där borta så drar jag så. Eller du bara kubbar. Här är bilen, orange. Ja, cool. Ja, det är färdigt alltså. Typ en favorit jag gett. Ja, den här brukar hjälpa ta förut när jag körde så här Franklin typ. Det är alls nice ju. Nu bara vänta på pengarna kommer in alltså. Åka ifrån! Oh my god, 1 miljon alltså. Satan vad nice alltså. Hur mycket fick du? 34. 34 000. Alltså det är inte helt 34 000 för att bara köra lite bil liksom. För du slapp ju så här betala. Ja, du slipper betala, alltså för det är som en grej typ så här med bunker. Den som äger bunker liksom, den som betalar så här 4 miljoner för att den så här tjänar en enda krona så att det är så här. Det är galet alltså. Nej, men vad nice, 1 mil är tjänat. Bra grejer jag fått, bra grejer. Bra jobbat. Men hörni, det vi ska göra nu också, vi har tjänat 1 miljon. Vi tänker att vi ska köra lite slasher alltså. Det är kunna jobba, det är nog min favoritgrej man kan göra GTA på riktigt alltså. Du är så jäkla rolig dock, för du blir så jäkla rädd när, man, när du blir jagad. Ja, jag är jätterädd. Det är så söt, och du vet inte alla bra gömställen heller, det är så roligt alltså. Nej, jag har ingen aning. Du har inte kört den här banan, det här är bana 2 alltså. Ja, jag sa bara FBI. Ja, det är FBI i en kontorsskrapa alltså. Det är helt sjukt vad läskigt det är. Alltså det är as creepy. Usch. Ja, det är riktigt usch. Åh, oh, vilken läskig gubbe. Men fy, och man vet ju inte vad du är från början så. Man kanske är bredvid dig, man ja, kanske... Ja, på andra sidan stan så springer du närmare mig. Man vet inte. Du vet ingenting. Nej, fy. Usch, jag trodde det var någon. Där var de. Där var de, jag måste rensa dock, jag vill inte så missa någon. Hello, alltså det är så jäkla kört för dig hjärtat. Vart är du? Kom fram, säg vart du är. Hallå, vart? Var är du? Jag är borta där vid printern och dataskärmen. Var är du? Jag vet inte. Du vet vad? Hallå? Ser du ett badrum? Ser du ett badrum? Ser du en ficklampa som blinkar? Nej, det är jag inte. Hör du ett shotgunskott? Kanske. Är det du? Nej. Vad gör du? Vi såg inte att du sprang där. Din stackare, vad jobbigt. Ja. Du råkar inte veta ifall det är inne på badrummet, eller? Ingen aning faktiskt. Nej! Nej, nej! Rulla! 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 Åh, jag fattar det här.
jobba alltså. Oh my god, vart kan det vara? Mm, jag har ju letat över 30 sekunder. 30 sekunder kvar. Jag har ju letat överallt. Han måste ha sprungit runt med sig. Han måste ha sprungit runt. Vart kan det vara? Jag såg dig komma. Nej! Jag tog för ett slag. Jag slog in den som letade upp honom. Och den bara var där alltså. Jävla skit. Åh nej. Hallå, vart är du någonstans? Det är Fredriksson som jagar nu. Jag ser vi i står en stor skylt. Jag tror jag är i flaggan. Ja, det är de här stora flaggorna. De stora flaggorna, det är det inne typ där du dog senast? Jag är där du dog senast. Ja, och jag hör honom bakom. Gör du? Jag, det här är någon, vem är det här? Kastrup. Är det så, du som lyser med ficklampa? Ja, såg du min ficklampa. Lys med din ficklampa. Ja, jag vet inte om jag lyser. Du siktar. Åh oh, nej. Eller du kanske inte alls är närheten av mig. De brottas där borta. Han dog! Han var död! Du behöver inte göra någonting, jag behöver inte vara så rädd. Match winner! Vad tråkigt! Ja, det var det! Jävla 12 000 alltså! Det här blir asnice! Galet alltså! Jag blev där lite, jag måste ha varit i dörr någonstans och sen så bara... Jag bara såg den som vevades. Okej, hörni, nu är det kolsvarta banorna så... Alltså. Åh jäklar. Ja. Jag kommer vart är det någonstans hjärtat. Är det du som jagar den? Ja. Åh nej, jag hatar den här. Ja, vart är du? Vilken stor... Ja, jag har hittat så här till... Vem är det här? Är det här på fötter? Är det här någon? Är någon som... Sorry! Det var någon som stod där! Jag bara vevade honom! Är det du som mördar den? Nej, vart är du någonstans? Jag är snabb. Jag är här. Blinka med din ficklampa. Jag gjorde det, precis. Aha. Aha, jag är vid Totte. Är du vid Totte? Åh, vart är Totte någonstans? Vi är här, jag vet inte vart vi är, i något rum. I något rum alltså? Spännande. Jag kommer till det. Bubban. Är det du som har fick lampa på? Ja, jag fick lampa på. Släck den och kom hit, vi är här bakom... Okej. Ser du oss? Åh, hörde du att någon sköper shotgun där? Ja. Gjorde du? Okej. Vad läskigt. Du måste vara nära. Ja. Vad läskigt alltså. Han är nära. Hörde du det skottet? Ja. Åh nej, då är han jättenära. Han är här. Va? Är han? Va? Vart är du? Ja. Han är här bakom. Är du här bakom? Ser du honom eller? Släck din lampa! Ah, nej, det är han. Vart är han? Ser du honom? Oh my god! Ser du honom eller? Ja! Ser du honom? Men det är jag! Vart är han? Nej, jag skulle mörda dig! Det var jag! Vad taskigt, jag ljuger! Nej, jag tog... Jag bara berätta vart vi var! Ja, så jävla smart! Så jävla smart! Taskigt! Skitsmart, förlåt! Jag bara, ser du Totten? Du bara, aa! Du bara... Vad gulligt! Vad söt! Du får sova på golvet. Hallå! Just det, okej. Inte en soffa. Är det du? Här. Ja. Hello! Oh, läskigt ut. Hello. Ja. Varför är det så läskigt för? Var stod jag någonstans? Hur fan kommer... Aha. Du såg typ här va? Ja. Alltså det här är ett bra ställe, vi gömmer oss här då. Hur släcker man? Aha, det var inte så jag... Är det jag som har den på? Nej, det man zoomar in så den öppnas, så jag tänds liksom. Nej. Dödade han honom? Ja. Nice. Jag tror Skyldström vann alltså. Skyldström tog killen. Men hörni, vi har tjänat 1 miljon idag. Klarat oss från att kissa på oss i slasher. Så att det är en lyckad dag helt enkelt. En millas. Ja, det är bra jobbat. Det är 5 minuter tog det, 8 minuter eller någonting. Det är skitnice ju. Hur kör man din? Tusen tack för att du kollat. Glöm inte att klicka på like där precis gjort det. Så syns vi. Ha det bra. Hejdå. Hejdå.